att spela Hercules. Det bästa spelet enligt många journalister. Har till och med sålt bättre än Frozen-filmen. Kanske inte många som vet det, men nu vet ni det. Ja, då startar vi spelet. Okej, nu undrar jag. Mina lilla njungfer. Vad tror ni? Och det är på svenska såklart som det ska vara. Men jag skippar nog de här scenerna så man inte blir lite stämd. Alldeles trevligt med lite stämning. Typiska kin. Kvinnor i nöd. Med Philoctetes. Oj, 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 oj. Vad den läser in. Ska vi se om man kontrollerar det här kan. Ner, duckar, rund, slår. Fyrkant, slår med svärd. Trekant, slår hårt. Hoppar med X. Och sen gör inte knapparna något tydligen. Pausar jag. Ja. Då kör vi. Det är riktigt klassiker detta spel. Dö. Dö, Gremlins. Dö för mig. Känn mitt svärd. Hallå. Nej, verkligen inte illa. Tackar, tackar. Oh, mynt. Oh. Kan jag egentligen köpa den där PlayStation 4 jag vill ha. Oh. Dö, dö, dö och dö och dö. Folkmord. Åh, Hercules, min hjälte! Ja. Kvinnorna brukar säga så mig. Smisk. Kom hit. Smisk. Kom hit. Tredje effekten är sensationella. Åh, en liten flickatös där uppe. Kan jag ta henne? Nej, jag kan inte ta flickan. Oj, jag gav hennes arm. Aj, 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 aj. Förlåt mig, flicka lilla. Åh, guldmynt till härkan med mitt face på. Åh, lite storsinne, oj. Jäklar. Gjorde ont i mitt lilla ansikte där. Åh, glöm ut lite mynt. Vad har man ens mynten till? I don't know. Ett litet mysterium. Åh, kom hit. Ah, spring. Åh, kom hit. Ah, kom hit. Huvudlösa ryttaren. Mamma! Som den lilla rasistiska dockan sa i Kalles julespecial. Man är rasistisk och en svart. Om man är svart, det är man inte rasist. Dö. Dö. Träningen går smidig. Oh. Lite laservapen va? Hur använder man den då? Det är frågan. Nej. Inte. Nej. Nej. Ja, men det är det. Kom igen. Det är en laser. Jep. Öppna för mig. Nähä, är det någon kvar här? Åh, oh, så. Måste rädda henne. Oh, en liten Herculesdocka av mig själv. Oh, den ska jag leka med i natt. Herculesk! Herculesk! Min favorit! Oh. Allting jag gillar har mitt face på sig. Där är han, vad han nu heter. Den blå snubben. Hoppa upp här på klippan. Herculesk! Det är en liten lasersvärd igen, va? Liten gul... Åh, en fågel. Åh, en fågel. Ska verkligen hoppa från den här klippan? Oj, kom hit. Oj, kom hit. Skar, min bror! Hjälp mig! Ah! Oj. Åh, hjälp. Nej, ge mig den. Jag vill ha den. Nej, jag missade. Jag kommer upp här. Dö, fåglarna.
Ja, minns ni väl för filmen med metallfåglarna? Nej, fan, finns det inte ens med i filmen? Hercules! Hercules! Så uppfriskande gott! Hercules! Herculesk. Här har vi lite valar som hoppar och försöker bita oss. Hoppa! Ducka! Klarar mig. Vem är Super Hercules? Det är ju jag! Herculesk! Ni kan inte ta mig! Jag är för snabb! Kolla vad snabbt jag hoppar! Knivad! Okej, det tog en liten stund. Snart är det vid bossen säkert. Där dog bossen. Jävlar, svårt. Jag har en till sån här jävel. Du är testa slå dig då. Kom hit. Nej, det tar också 100 år. Jag försöker ändå slaga till vägen. Jag kan knappa det. Den. Hålla in. Släpp. Det gick snabbare. En liten krukväxt till mig. Men vad för trevligt. Och lite herkulesk på er. Herkules. Med extra kalcium. Au. Herkules. Herkules. Come on. You can do it. You can do it. Pom pom. Au. Han skjuter eldbollar på mig. Spring. Spring för fasken! Jag är en gräs-Pokémon! I min svaghet, eld! Oj! Ducka! Hoppa! Ta pengen! Tjena mors! Nej men titta, det är ju snyggaste dakan jag har sett i hela mitt liv! Oj, vad är det för något? Blup! Oh, Lazarus. Eller vad är det för svärd? Massa superkrafter. Jag är en liten Hercules. Varför är jag stark redan nu? Det vart jag ju. Efter 20 minuter in i filmen. Eller mer. Okay. Ja, ni vill inte skjuta eldbollar på mig idag. Ni vill bara stå där och titta på mig. Okej, okay. Så måste jag gå in. Hercules. Vad gör du? Hercules. Jag är här, mitt svärd. Ni har laserkraften. Ta det lilla lugna, färsking. Du kan klara sådana här misstag när det gäller minitjokamp, men inte på elitnivå. Ja, jag är en liten färsking. Okej, man kommer ändå upp här då. Det var ett problem. Jag måste proppa. Stopp där! Han måste klara det själv. Kom igen nu då, koncentrera dig! Använd huvudet! Jaha, använd huvudet. Dsch. Jag går inte att slå mig i huvudet till det här spelet. En annan fall. Ja. Hur kommer man upp här? Det vet jag inte. Kanske ska döda de här då? Nej. Det slår man dem i bakgrunden va? De fyller inga funktioner vad står där. Nej. Kan du försöka öppna sig här också? Mitt fråga. Nej. Va? Ska jag dö mot dem? There you go. Jaha. Det är inte enkelt det. Ja, så det ligger en liten stinbumling här va? Kan jag plocka upp den på något sätt? Jaha. Jag bara gick in i den. Ja, det var ju trevligt. Kan jag lägga den här och ta de här pengarna? Sådär ja. Hallå huvudet. Har du tappat huvudet eller?
ett litet Herkules-skämt. Ser du mina biceps? Det var allt lite påtänd, va? Herkules! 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 Pengar, regn. En spark. Här springer jag. Spring för ditt liv, Herkules! Ja, den var i frambilden. Jag trodde jag kunde slå på den. Ja. Vad ska jag här då? Ja. En till bumling har stämt eller någonting. Ja, gå. Och där någonstans. Fågelrilla. Vem är det som tillverkar de där fåglarna? Är det Fille? Han är ett geni. Hoppa. Wow. Här. Smaka den här då. Ja, den var ju. Något. Vad fan är det jag här? Vad är det här? Jag är osynlig. Jag kan se igenom min bleka kropp nu. Nu kan jag hoppa här. Wow! Hoppa Herkules! Wow! Juhu! Juhu! Oh. Och nu upp här! Ah, en fågel. Såklart fåglarna ska förstöra allting för mig. Herkules! Uh-oh, Herkules, spring! Spring, pojkar, spring! Hoppa! Herkules! Klackspark. Hallå, lilla fåret. Vill du ha lite gräs? Det finns här att äta. Gå och ät gräs, mitt lilla bruna får. Och du är lite mer ljusbrun, va? Ja, det är du. Det är du, lilla fåret. Ja, det är du, lilla fåret. Ja, lilla fåret. Ja, lilla... Oh. Hallå? Ska vi gå hit? Nej, det ska vi inte. Vi ska gå hit. Genom träden. Och sen ska vi gå fram bak. Da. Nej men hello, Blackie, Whitey, Grey. Missat myntar, men vem bryr sig om pengar? Det fanns ändå inga tvn att köpa på den här tiden, vad ska jag med pengar till? Oj. Hallå, hallå, får jag följa efter dig, lilla fåret? Ja, det får jag. Ja, det får jag. Ah! Försökte du äta lite gräs? Det är en kruka bakgrunden, ska jag ta den. Nej, det ska jag inte. Jag orkar inte gå tillbaks. Det här var lite fridfullt. Inga saker som är döda. Ja. Okej, vad ska jag göra här borta? Ingenting. Ja. Fortsätter vi här. Framåt, marsch, grabbar. Damn. Så vi ser. Ja, det var en lång första bana. Ingen mjuk start här inte. Nice ass. Yeah. Let's shake it out. Feel my ass in your face. Feel my ass in your face. You like it. You like it. You like it. Move it. Bra jobbat, pojkar! Ni klarade det! Läser in. Nivån klar. Herkules med ett C. Det stavs med K på svenska. Tror jag. Ja, det gör. Okej, jag fick mynt. Bra. Jag fick 66% av mynten. Bra. Typ av hjälte. Hjälte. Stämmer riktigt. Är man en hjälte så är man en typ av hjälte. Ja. Tryck på X för att fortsätta. Gräver in kopparna och faten. En stund till är jag vaken. Om du vill mig någonting, känn hur luften får höjd. Känn hur havet blåser upp. Hör hur hjärtat bultar jag.